Sverigedemokraternas partiledare Jimmy Åkesson har sagt att om han vore chef på Sveriges Radio så skulle han lägga ner P3. Politiker kan inte bestämma hur som helst över statlig media, men blotta tanken på Åkessons åsikter om P3 rörde upp en del uttalanden om att vi måste värna yttrandefriheten i Sverige. Yttrandefrihet är enligt FN:s konvention om mänskliga rättigheter artikel 19 rätten att uttrycka en åsikt utan risk för konsekvenser. Och ja, yttrandefriheten är under ständig attack och vi som försvarar den är skyldiga att gå till motattack, till exempel genom att driva med islam eller rita karikatyrer av Mohammed. Men helt oberoende av Jimmy Åkesson, vad är egentligen fri media? I Sverige har staten ett starkt grepp om radio och tv. Tre företag, Sveriges Radio, Sveriges Television och Utbildningsradion, delar på ungefär 8 miljarder kronor eller 400 miljoner påsar ostkrokar. För det här produceras nyhetstexter på nätet, webb-tv och radio samt traditionell tv och radio. Man kan alltså konstatera att SVT utsätter till exempel TV4 för ganska tuff konkurrens. TV4 får inga anslag utan drar in 1 miljard på annonsförsäljning, alltså 50 miljoner påsar ostkrokar. Sveriges Radio P3 tävlar om ungas radiolyssnande mot Riks FM genom att spela ungefär samma musik blandat med reklam för att man inte har reklam. De har ju anslagen. Jag kan inte riktigt se att yttrandefriheten hotas av att man skär ner lite på statliga Sveriges Radio, snarare tvärtom. Till exempel så har vi ju fri press. Jag kan inte heller se att yttrandefriheten skulle gagnas av att staten började släppa tidningar för att konkurrera med den fria pressen. Visst, pressfriheten skapar irritation, men jag hävdar att dess frånvaro är värre. Statlig media är fri som i öl. Du betalar några tusenlappar om året på skatten och får sedan konsumera den hur mycket du vill. Men i övrigt är statlig media absolut inte fri, eftersom man sätter sprätt på så ohyggligt stora mängder av invånarnas pengar ställs det höga krav på objektivitet och på vilken typ av innehåll man ska producera. Om något slinker igenom måste man ta avstånd. Det kan jämföras med kommersiell media som är fri som i frihet. Den får säga vad den vill och driva vilken agenda den vill. Ofta kokar den ner till vad kunden vill ha. Reklamfinansierad medias kund är sponsorn. Betal-TVs kund är tv-tittaren. Vi har till exempel kommersiell media som provocerar och vilseleder. Den är nämligen fri, som i frihet. Och det är inte heller så bra. Men egentligen finns samma problem inom media som strävar åt att vara objektiv också. Det märks om inte annat på att den som betraktar statlig media som objektiv tenderar att tillhöra samma politiska falang som andra som betraktar statlig media som objektiv. Och den som inte betraktar statlig media som objektiv tenderar att tillhöra samma politiska falang som andra som inte betraktar statlig media som objektiv. Tanken att objektivitet lätt förväxlas med medhåll ligger inte långt borta. Idag är både fri som i ölmedia och fri som i frihetmedia utsatta för konkurrens från sociala medier. Mycket tid som förr ägnades åt tv och radio ägnas idag istället åt Facebook, YouTube och Twitter. Och det ställer frågan vem som egentligen är fri på sin spets. I social media är det användaren som producerar innehåll, men friheten att säga vad man vill tillhör den som driver bolaget, inte den som väljer att använda plattformen. Staten kan inte driva en social plattform där man hur som helst plockar bort användare eller inlägg som skapar dålig stämning. Det vore censur. Men ett privat bolag är fritt att göra som de vill, som i frihet. Om några få sociala plattformar blir stora kommer den individ som inte är välkommen att delta i kläm. För den som jobbat upp en kontakt med sina läsare, tittare eller lyssnare via Facebook, YouTube eller Twitter kan det svida rätt rejält att bli avstängd från de här plattformarna. Och de tenderar att koordinera sina avstängningar. Individens möjlighet att faktiskt praktisera sin yttrandefrihet växer alltså i mångfalden. För när fri som i frihet media blir lika stor som fri som i ölmedia börjar de likna varandra väldigt mycket, trots att de fortfarande har mycket olika drivkrafter.
Den som har fotriktiga åsikter lider ingen nöd. De är alltid välkomna att yttra sig. Men möjligheten att höras blir svårare för den med obekväma åsikter. Och det är för deras skull vi har yttrandefrihet. Mångfald i eten är i slutändan det allra viktigaste.